Från Hammarklubben Tureberg, Lotta Lindsén. Och längst ut hittar vi från Umeå, friidrott Victoria Tegenfeldt. Det är klart för start. På edra platser. Och där går starten iväg och Lotta Lindsén från Tureberg är tjejen som ska dra igång det här loppet. Hon har fått en tid att gå på 400, runt 61, 62 någonting. Och det är väl också Lotta som rycker ifrån och får en lucka där på ett par meter när de närmar sig 200 meter. Och nu får ni igång tjejen här. Så att de trycker på ordentligt i kurvan. Det ser ut som att det är norskorna som ligger strax efter Lotta när de närmar sig 400 meter. Ja, Umeås Victoria Tegenfeldt ser ut att gå bra. Och även Lisbeth Pedersen från Norge. De ligger 2-3 just nu efter Lotta som har dragit det här loppet och strax där hoppa av. Nu börjar även Mindelöv röra på sig. Vendela som alltså har sprungit på fina 208-13. Kvalgränsen till JVM är 209. Platsen är dock inte given än utan måste bevisa att hon har där att göra och hålla sig under kvalgränstiden på 209. Nu närmar sig upploppet här tjejerna. De vill givetvis ha era applåder och det ser ut att vara jämnt. Lovisa Lind ser ut att rycka ifrån här på slutet och trycker de sista metrarna på den preliminära tiden 2:10:13:30. Som i så fall skulle vara säsongsbästa.